När jag var 14 år gammal och hade bestämt mig för att om jag ska vara någon så får det vara punkare jag ska vara. Då sparade jag ihop min månadspeng, och när jag hade fått ihop ungefär 300 kronor så åkte jag in till Göteborg till en butik där som sålde allehanda punktillbehör. Och så plockade jag i lösviktslådorna där med nitar i olika former och längder. Och så köpte jag ett halsband av skinn. Långa, de längsta nitarna valde jag. Satte på det här halsbandet och så köpte jag det. Och när jag kom hem så blev min mamma helt förskräckt. Vad är det du har tagit på dig? Jag tyckte att jag var jättehäftig. Jag såg farlig ut. Jag var någon. Jag kunde hävda mig för jag hade vassa taggar runt halsen. Men min mamma rådde jag inte på ändå. Så hon tog det halsbandet och köpte faktiskt det av mig. Hon gav mig pengar för det. Och så sa hon, det här tar jag för det får inte du ha. Så här får inte du se ut. Men du får tillbaka det. När du gifter dig. Då är du mogen för det kanske. Jag känner mig ganska dum och ledsen. Det här var ju någonting som skulle förändra mitt liv, tänkte jag. Och så blev det inte. Det blev en kväll med det där halsbandet. Och jag såg fram emot den dagen jag skulle gifta mig och få tillbaka det här halsbandet. Min stolthet och min styrka. Och så gick åren och så fick Gud tag i mitt hjärta och han visade att jag behöver inte något hårt yttre för att vara trygg eller för att hävda mig. Jag behöver bara Jesus. Men min mamma kom ihåg det löftet. Så när vi gifte oss ett antal år senare och hon och pappa höll tal så plockade hon i slutet av talet fram det här halsbandet också och gav mig. Och det var blandade känslor. Det var faktiskt en enorm glädje över det här. För någonstans en undermedveten längtan kanske efter att få tillbaka det. Jag vet inte. Och samtidigt, vad ska jag göra med det här? Och av någon märklig anledning så försvann det där under kvällen. Någon ville inte att det skulle in i vårt hushåll kanske. Så att jag har inte sett röken av det sen vår bröllopsfest heller. Det var ändå en sån märklig glädje när jag faktiskt fick se mamma ta upp det här. Hon hade haft med sig det här löftet och tagit det på allvar självklart med glimten i ögat. Men hon stod vid sitt ord. För det var ett löfte som för mig när jag var 14 år faktiskt var ganska viktigt. Att nu har du tagit någonting som är mitt och hon lovar mig att du får tillbaka det. När jag tycker att du är mogen nog att hantera det. Tillräckligt mogen för att inte vilja ha det längre. Kanske. Och just det här med löfte och förväntan och uppfyllelse är det som vi ska få dyka in i här idag. Vi som är här och du som följer det här på nätet, välkommen. Vi ska få se vad det verkligen innebär med löfte och förväntan och att infria löften. För det här, den här episoden i mitt liv är en ganska liten och fånig del. Också ett löfte som jag inte längre brydde mig om. Och trots det som faktiskt ändå rörde vid någonting. Därför att det betydde någonting när mamma infriade det löftet. Men nu ska vi få röra vid någonting otroligt mycket större än det här. Nämligen den delen av trosbekännelsen som säger att Jesus Kristus är född av jungfru. Avlad av den heliga ande, född av jungfru Maria. Och det blir lite roligt. Nu följer vi den här serien under våren. Många söndagar där vi får dyka ner inför olika delar av trosbekännelsen. Och det passar. Vi har försökt få det så att det stämmer med påsken och sådär. Men då blir det, kan bli lite lustigt på så här. Förra söndagen var jungfru Maria bebådelsedag. Alltså när hon fick ta emot kallelsen och
och budskapet om att hon skulle föda Jesus. Och det är det vi stannar upp för i den här passagen, född av jungfru. Så vi tar på något sätt steget från förra söndagens kyrkårstema in i den här söndagen, palmsöndagen, och får se hur det flätas samman. Den här söndagen där vi firar att inför påsken att Jesus tågar in i Jerusalem, så får vi också stanna upp för när han tågar in i den här världen som människa, när han tar sin boning, när han rider in först där. Och det kommer av ett löfte som är nästan lika gammalt som skapelsen. Därför att när Gud skapade världen och den föll i synd, den gick sönder och den onde fick världen i sitt våld, ormen, djävulen, så säger Gud till ormen att det ska råda fiendskap mellan din avkomma och kvinnans avkomma, hennes säd. Han ska krossa ditt huvud och du ska bita honom i hälen. Det är ett löfte som Gud ger direkt efter att syndaren har gjort sitt intåg. Direkt så lovar Gud och ger ett tecken, ett löfte om en lösning, en räddning för det här. Kvinnans avkomma som ska krossa ormens huvud. Och så följer genom historien så följer förnyade löften. Gud talar till sitt folk, berättar om vem det är som ska komma, ger indikationer på vem det här är, hur han ska vara. Och så får vi genom bibeltexterna pusselbit efter pusselbit som talar om vem han är. Och en viktig pusselbit finns i Jesaja kapitel 7. En profet som här får tala till kung Ahas i Israel, som är hotad, som är trängd av fiender och som vill hitta en räddning på det här, men som inte riktigt vågar lita på att Gud finns där för dem. Herren talade åter till Ahas och sa: begär ett tecken från Herren, din Gud. Begär det ner från djupet eller uppifrån höjden. Men Ahas svarade: jag vill inte begära något. Jag vill inte fresta Herren. Då sa Jesaja: lyssna nu, ni av Davids hus. Är det inte nog att ni vill trötta ut människor? Vill ni också trötta ut min Gud? Därför ska Herren själv ge er ett tecken. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och hon ska ge honom namnet Immanuel. Kungen Ahas, han är trängd, han är rädd och han vågar inte begära det här från Gud. Han vågar inte lita på att Gud ska rädda honom och folket i den här situationen. Det Jesaja säger till honom, kan vi fundera, vad gör det i den här? Det står fiender för dörren. Vad är det här för löfte? Men Jesaja får bära fram ett budskap från Gud som vidgar vyerna. Som inte bara talar om en situation. Sen talar han vidare om vad som ska komma. Men han inleder här med att tala om den stora lösningen på det djupaste problemet. Att människan är skild från Gud. Och det är den skilsmässan som det faktiskt finns någonting att frukta i. Att vara skild från Gud, honom som är liv. Och det är där vi behöver en räddning. Det är där vi behöver lita på Gud. Och det ska ske genom att jungfrun ska bli havande och föda en son som ska få namnet Immanuel, som betyder Gud med oss. En jungfru som ska få en son. Och så snabbspolar vi framåt ett antal hundra år. Och vi är framme hos en ung kvinna i Nasaret i Israel. Och det här löftet om en jungfru som ska få en son, det har inte varit någonting som varit särskilt levande.
Precis som löftet om halsbandet inte var så levande hos mig heller kanske, så verkar det inte ha varit. Man har inte förväntat sig att veta riktigt vad man ska tänka. Det låter ju riktigt konstigt. En jungfru som får barn som inte har varit tillsammans med någon annan. Så att det finns många förväntningar på en utvald som ska komma. Messias, en kung. Men Gud glömmer inte sina löften. Gud glömmer inte vad han har sagt, utan han är noga med att det ska följas upp och uppfyllas. Och det är det han gör här hos en ung kvinna som heter Maria. Och hon får besök av en ängel från Gud. Det står så här i Lukas evangelium, kapitel 1 och vers 26 och framåt. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som heter Josef, och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Till ingenting är omöjligt för Gud." Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt." Och ängeln lämnade henne. Här så väcker Gud liv i det här löftet igen. Han väcker liv i löftet om jungfrun som ska bli havande. Och han gör det med en intet ont anande ung Maria i en liten by uppe i norra Israel. Och det är inte bara en märklig födsel, att det är en jungfru som ska få barn och bli havande. Det är inte bara ett häftigt tecken eller ett onaturligt eller ett övernaturligt sätt. Det är inte det som är det stora, utan det stora är vad det är som faktiskt gör det här, vad det är som händer. Därför att den här graviditeten är orsakad av helig ande, Guds ande själv. Kommer med Gud, med Guds son, och gör Maria havande. Det är Guds egen son, han som får namnet Jesus. Och är den avkomma som ska krossa ormens huvud, som ska lösa det allra värsta som har inträffat i världshistorien. Skilsmässan från Gud. Brottet från livets källa. Här kommer han som helar, som upprättar, som förlåter. Och han föds inte in i Herodes palats där de vise männen letade efter honom och visste att en kung skulle komma. Han kommer till en enkel, ung kvinna i Nazaret. Precis som han sen, drygt 30 år senare, på söndagen inför påsk, rider in i Jerusalem i all enkelhet på en åsna. Gud står fast vid sina löften. Han gör storslagna saker, men han gör ingenting
häftigt eller märkvärdigt för sakens skull. Utan han är också den som är väldigt nära och väldigt enkel och väldigt stilla. Och så här i historien så slås det en bro. En bro mellan människa och Gud. Mellan det som var trasigt och drabbat av synd. Det som är heligt och helt och rent. Och Maria får stå mitt i det här. Och vad är hennes reaktion då? När ängeln kommer med det här budskapet. Först så reagerar hon med förskräckelse. Hon blir rädd. En ängel som uppenbarar sig. Var hälsad, du högt benådade. Hon blir rädd och undrar, vad är det här? Och ängeln säger, var inte rädd. Och så förklarar han för henne vad Gud har för tanke för henne. För plan. Att hon ska få vara ett verktyg, en del av hans plan för att rädda hela den här världen. Därför att den son som hon föder ska få heta Jesus. Som betyder frälsning, räddning. Räddningen för den här världen. Och hennes reaktion då är förundran. Men hur ska det ske? Jag har inte varit med någon man. Hur är det möjligt? Och Gud förklarar för henne genom ängeln. Ja, men det är Guds ande som gör det här. Guds ande som är med essensen av hans liv. Som verkligen är Guds liv som tar sin boning mitt ibland oss som människa. Och tar sin början som ett litet, litet foster i Maria. Och när Maria får veta att ja, men det är Gud som gör det här. Honom som ingenting är omöjligt för. Då blir hennes tredje reaktion förtröstan. Och hon säger ja, jag är Herrens tjänarinna. Gör med mig som du vill. Och jag tänker att Marias reaktioner får ställa samma frågor till oss också. När Gud kommer med erbjudandet till oss om liv, evigt liv. När vi tar emot Jesus, när vi ber om förlåtelse för våra synder. Reaktionen när han kallar oss till någonting. Till en uppgift. Vad reagerar vi då? Är det med förskräckelse? Och rädsla? Eller är det med en förundran? Bara en undran, hur ska det ske? Och det är fullt naturliga reaktioner. Maria, precis som vi, reagerar på det sättet. Men Gud vill också betona att han är en Gud som handlar och som håller sina löften. Och det är han som gör det i oss. Och en utmaning till oss att förtrösta i det. Att låta det också få vara vår reaktion. I Romarbrevet kapitel 4 så skriver Paulus så här. Kapitel 4 vers 18. Där allt hopp var ute höll Abraham fast vid hoppet och trodde så att han kunde bli far till många folk enligt ordet. Så talrik ska din avkomma bli. Han sviktade inte i tron då han tänkte på att hans egen kropp var utan livskraft. Han var omkring 100 år gammal och att Saras modersköte var dött. Inför Guds löfte tvivlade han inte i otro utan fick kraft genom tron. Han gav Gud äran och var förvissad om att det Gud har lovat kan han också infria. Många är de som har gått före oss i historien och som har haft löften från Gud. Löften om vad Gud ska göra i deras liv. Längtan som de har burit på. Och som där åren har gått och man har undrat, när ska du handla Gud? Och där reaktionen då kanske blir en rädsla för, finns inte du Gud? Eller älskar du mig inte Gud? Eller man fastnar i den här
undran bara, men är det ens möjligt? Kommer det ens ske? Men Abraham, 100 år gammal, och hans fru nästan lika gammal, som hade löftet om att få vara en del i den här Guds plan för räddning för världen och att få föda fram ett folk. De stod på det löftet, de envist hängde sig kvar vid det, och till slut så fick de också se det uppfyllas. De hade en förtröstan på Gud, en förtröstan på att han är den som håller sina löften, som infriar dem. Och det Gud lovar oss, det är liv, och liv i överflöd. Det är det vi står inför påsken här nu. Att Jesus Kristus, som är född av jungfrun enligt Guds löfte, han är här för en uppgift, att föra samman människor med Gud, och det gör han på korset, och det är det vi står inför nu i påsken. Det är där livet är. Det är där vi och Gud får komma samman och mötas. Där den här världen och dess skapare kommer samman. Där Gud väcker liv från det som är dött. Han väcker liv i det som vi trodde var dött. Gamla förhoppningar, gammal längtan, besvikelser som kanske finns. Där vill Gud väcka liv och tända nytt hopp. Därför att han är den Gud som har skapat oss. Han är den Gud som räddar oss. Han är den Gud som kallar oss. Han är den Gud som bär oss och handlar i oss när vi svarar ja på den kallelsen till honom och till den uppgiften som vi har. Han har lovat oss att vara med oss, att möta oss. Han som är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria. Han vill möta dig och ge dig kraft att likt henne förtrösta och säga ja till Guds löfte och plan för ditt liv.